Ja, det är ju så. Vi har ju ögonen på oss. Ja, så har man gamlingar där man väger blöjor, så det blir liksom lite också. Precis, som inte får komma ut på tre dygn hela helgen, så får man inte komma upp ur sängen. Ja. Men hon kan få tre instängningar i fyra timmar. Nej. Inga rimmar och så. Jag brukar tänka på min svärmor har ju flyttat till en sån här. Så behöver jag tänka på hennes rum, jag tror inte det blir sex. Alltså, faktiskt inte. Åh, vad hemskt. De får ju skylla sig själv, säg. Jag kommer kolla.
enda problem med valven. Thank you.